Minns ni hur det lät förra året? 2 veckor var allt som skulle behövas. Så skulle smittotalen gå ner. 2 weeks to flatten the curve. Och sen skulle det vara klart. Nu har det gått över ett år. Och fortfarande i massor av länder så råder masktvång lite överallt. Alla ska hålla sig 2 meter ifrån varann eller något liknande beroende på vart man är. I staten New York, om du går till rätt ställe för att få din spruta, din jab, som de av någon underlig orsak kallar det, då delar de ut cannabis till dig. I en provins i Kanada så kan barn nu vaccineras utan föräldrarnas medgivande eller ens att de känner till det. Och som tack för besväret så får de gratis glass. I Polen så finns det arbetsgivare som betalar sina anställda för att gå och vaccinera sig. Och vi ska lita på det här. Vi ska lita på att det inte är någonting skumt, ingenting lurt. Allt är precis som det ska. Men vi måste ta 2 sprutor. Det brukar inte räcka med 1 spruta när man ska vaccinera sig mot någonting. Nu måste vi plötsligt ta 2. Och om vi bara gör det, är det klart sen då? Eller blir det en spruta till? Blir det 3 sprutor? Eller blir det en spruta en gång i halvåret? Alltså det vi befinner oss i just nu, det är ett politiskt experiment. För att se hur mycket folk går med på. Makthavarna, de försöker helt enkelt se nu, vad kan de få oss att gå med på? Hur mycket av vår frihet kan de ta ifrån oss innan vi tröttnar? Jag har förberett mig mentalt på att jag inte kommer att kunna resa ifrån det här landet under resten av min livstid. För jag ställer inte upp på det här experimentet. Det är ett medicinskt experiment på det viset att vi ska ta vaccin som blivit framsnabbtagna, som inte blir testade ordentligt för det har de inte haft tid med. Och vi får se hur det går. Och det politiska experimentet som hänger ihop med det medicinska är att så får vi se vad folk går med på. Så jag får sitta här i Lettland. Tills det här experimentet tar slut. Om det gör det. Vi får se. Det får vi verkligen se alltså. För jag ställer inte upp på det här experimentet. Det här är ett avfolkningsexperiment. De ska få folk till att frivilligt förkorta sina liv. Men utan att förstå att det är det de gör. Ja, räkna inte med mig där alltså. Aldrig i livet. Så, hörni, tänk efter vad ni gör. För ni minns väl precis som jag att det här skulle vara färdigt snart. 2 weeks to flatten the curve. Nu har det gått över ett år. Tänk på det och så ses vi i min nästa video.